morgon allesammans och hjärtligt välkomna till kökets middag. Hemma hos oss på julafton så tycker jag att det är väldigt trevligt att ta ett glas bubbel innan maten. Och till det så brukar vi kanske ha något tilltugg. Det kan vara oliver eller en lagrad parmaskinka. Men det är också väldigt trevligt att ha ett litet tilltugg som en snitt. Så därför så tänkte jag idag göra en crostini med kycklingleverpastej och karamelliserat fikon. Jag tycker att man kan bryta på de här vanliga traditionerna med att det ska vara glögg och pepparkakor innan maten. Man kan faktiskt ta ett glas bubbel och ta en trevlig, lite lyxigare snitt så man bryter vanorna. Sen så kommer jag också göra en sill som har smaker från Italien, nämligen en parmesansill. Så jag kommer att börja att karamellisera de här fikonen. Jag älskar fikon. Jag har vuxit upp med fikon. Min släkt hade mycket fikonträd i Italien. Jag tycker det är väldigt gott att steka fikonen i socker och smör. Så de blir lite karamelliserade. Tycker jag ger en bra smak av jul. Sen har jag förberett crostini. Vilket är ett typ av krutong. Så jag har skivat en baguette och rostat brödet i ugnen med lite flingsalt och olivolja. Snittarna klara, nu ska vi göra sill. Till den här sillen så kommer jag att använda mig av en 5-minuters sill. Så det är supersmidigt. Man behöver bara skära ner den och blanda sin egen blandning till att lägga in sillen i. Jag kommer använda majonnäs för att jag tycker det är gott med fett i sillen. Sen kommer jag använda crème fraîche och det är för att ge lite syra och lite mer fräscht. Jag kommer använda 2 olika sorters senap. Grov skånsk senap, för jag tycker det är otroligt gott. Och sen dijon, för att ge lite hetta i bakgrunden. Och sen så kommer vi såklart ha parmesan i. Vi kommer att avsluta med lite gräslök också. Sill och lagrad ost passar faktiskt väldigt bra. Det är väldigt gott att ha en lagrad ost vid sidan om, typ en västerbottenost eller en cheddar. Och ni kanske har testat klassiken västerbottensill. Så då tänkte jag, varför inte göra en italiensk touch med parmesan? Sillen går ju som sagt väldigt snabbt att göra och man kan äta den ganska snabbt efter man har gjort den. Jag tycker i alla fall att den ska stå minst en timme i kylen. Men om den kan stå över natten i kylen så är det att föredra. Sillen är färdig. Jag ska smaka. Mm. Fantastiskt god. Den är krämig men samtidigt fräsch av både senapen och crème fraîchen. Man känner en tydlig smak av parmesan och gräslöken är väldigt framträdande. Jag kommer lägga upp den här på burk nu och så är den redo att ätas. Här har ni 2 fantastiska rätter jag tycker ni ska servera till jul. Snittar med kycklingleverpastej och karamelliserat fikon och en parmesansill. Lycka till! God jul!